You got skills. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they lyrically strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. You got skills, bring it on. Let us get up on the mic and start to spit up on these songs. All these cats in this bitch think they lyrically strong. Don't be afraid to let them know that you overmatched. I'm that lyricist, doc. What I done changed out. I put that tingle in your ear to make you freaking go wild. Kompisar blir något annat i tonåren än när man var yngre. Då kunde alla leka med alla och umgänge var ganska enkelt. Men nu ska man passa in. Man ska se ut som andra och göra rätt saker med rätt personer. Mobbing dyker upp på schemat. Man blir osäker och kämpar med vem man är och hur man ska vara med andra. Most teenagers are quite different compared to when they were children. It's well known that before adolescence, children tend to be influenced very much by their families, by their parents. Whereas after puberty, adolescents pay more attention to what their peers think of them and try to impress their friends more than their parents. Tonåringar är mer känsliga än vad vuxna är för vad andra människor tycker. Det kan väcka väldigt starka känslor att inte känna sig som en del i gruppen. Och det är klart att alla de här sociala medierna som ungdomar är uppkopplade på idag kan vara en riskfaktor. För det kan vara subtila former av uteslutningsmekanismer eller mobbning och sådär som förekommer där. Och det blir också så att idealen förändras via sociala medier. Till exempel krav på hur man ska se ut eller hur framgångsrik man ska bli eller på vilket sätt man ska lyckas. De kraven på något sätt skruvas upp och tonåringen jämför sig plötsligt med de här som har varit enormt lyckosamma istället för att jämföra sig med alla andra där ute. Jag tror mer att det handlar om till exempel vad bloggare skickar för intryck och vad de tycker att man ska klä sig i och hur tjock och smal man får vara än vad liksom så här reklam och media handlar om. För jag tror att de flesta ungdomar har nog börjat leva sina liv mer och mer på bloggar snarare än i att läsa Aftonbladet eller sådär och kolla på TV. Så att det är väl snarare att man tar in intryck från dem man ser upp till och de har ju ett jättestort ansvar. The evolutionary explanation of this is that the teenage years are a time when it becomes really important to develop independence from your parents and to establish yourself in the society that you will end up being an adult in, so amongst your peers. And actually teenagers, can become really quite passionate about things like beliefs and also of course things like, what music they're into, what clothes they wear, what type of person they are, like, whether they're a goth or a punk or whatever it might be. This is something that happens normally in the teenage years. What is new is how much we understand about why this is the case. So this is really, really important. Den nya kunskap vi har idag om hjärnan beror till stor del på ny teknik. Olika typer av kameror kan undersöka vad som händer inne i en levande hjärna genom att mäta elektroniska strömmar och hjärnans energiförbrukning. It's almost like taking movies of how the teenage brain is active, how it works. Och det är framförallt här, i den främre delen av hjärnan, i pannloberna, som förklaringen finns till varför tonåren är en känslig period. The prefrontal cortex is a very interesting brain region, responsible for things like decision making, planning, thinking about the future, the long-term future consequences of your actions, inhibiting inappropriate responses, self-awareness, and understanding other people. The prefrontal cortex increases during childhood and then starts to gradually decline throughout adolescence and right into the 20s and 30s.
märkligt nog så minskar antalet nervceller under tonåren istället för att bli fler. I en slags mognadsprocess inuti den växande hjärnan. Bakifrån och framåt. Så att pannloberna som hjälper oss att fatta kloka beslut är den del som mognar sist. That decline in grey matter volume is really important because it's thought to be due to the pruning of excess connections between brain cells. And that effectively fine-tunes brain tissue to make it more efficient. En hjärna som inte har trimmats gör tonåren till en annorlunda tid när man tar risker och fattar tveksamma beslut. Man brottas med sig själv och med andra. Man letar efter sin grupp och det är lätt att man stöter bort människor. You can see a huge increase in terms of bullying, actually right from sort of early adolescence, like age 11 and onwards. And maybe it's a sort of horrible consequence, a negative side effect almost, of the fact that the teenage years represents a time where it becomes really important to establish yourself in your social group. Tonåren med kompisar och familj förändras dramatiskt i vår tid. Och inte minst eftersom en stor del av det sociala livet utspelas genom datorer istället för att man träffas i den verkliga världen. Every time a new technology has been introduced, adults have said that it's going to damage adolescence in some way. I mean, they said it about television. They said it about rock and roll. It's almost like part of human nature to worry about new technologies and how they are influencing the next generation. They said it about comic books, too. That's not quite a technology, but it's the same sort of corrupting influence. When you're spending hours on Facebook or Twitter or whatever, you are doing social interaction. It's not face-to-face, but it is social interaction. I think the next thing to think about is, what are they not doing because they're spending so much time doing these things? That's more my concern. I mean, we know that they're not exercising. And we have an obesity epidemic among adolescents. They're not reading. They're not doing other things that might develop other kinds of skills. I guess I think one of the lessons from my work, and I have studied families for a very long time, is that adolescents still need adults in their lives. And even though they may push adults away a little bit, adults really need to hang in there and to stay involved.